Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom prefix den här gången. Eran formelblad. Jag hoppas att ni har fått redan från eran lärare. Om ni har inte fått den så be om det. Det är jätteviktigt att ni ska bekanta er av den som ni kommer att använda varje gång ni har prov. Alltså formelbladet. I formelbladet, första sidan, så ser ni den här beteckningen prefix. Det vill säga, ni har T. Om ni ser T, det betyder terabyte. Och det har också motsvarande siffra. Alltså 10 upphöjt till 12. Det betyder att ni har 1 och 12 nollor efter. Giga känner vi att tera vet vi redan. Om ni köper såna stora datorer eller om ni köper extern hårddisk så har man 1 terabyte till exempel. Så det betyder att ni har jättestor plats för att spara era filer. Gigabyte till exempel har vi ni också den. I era mobiltelefoner så har ni gigabyte. Det betyder att ni har miljard byte varje gig som ni har. Mega betyder miljon. Kilo betyder 1000, hekto betyder 100, som ni ser här. Och sen deci, plötsligt gick vi här, så har vi tiondel faktiskt. Men om jag kanske kan skriva några här, i mitten här. I mitten, någonstans här. Så har vi såna som är ett bara. Så har vi liter, har vi gram och har vi meter. Så om vi ska gå till hektogram då. Det här 100 betyder att du ska, det är två gånger hack i den. Kilometer är tre hack. Samma som på enhetsbite. Meter har vi ingen hektometer. Vi har kilometer istället och vi har mil i Sverige. Jag ska fortsätta här nu då. Deci betyder tiondel. Okay, det betyder att en liter till deciliter, så en deciliter är tiondel av ett liter till exempel. Så om ni ser deci, det betyder tiondel. Centi, det betyder hundradel. Milli, tusendel. Mikro, kommer ni att prata lite grann också. Har vi pratat redan i grundpotensform. Så har vi en miljondel. Nano, en miljarddel. Och sen pico, 10 upphöjt till negativ 12. Vad blir det då? Biljon, en biljondel. Förlåt, därför att det här är biljon. Ja. Tera betyder biljon. Här betyder biljondel. Så. Väldigt, väldigt stor och väldigt, väldigt liten. Kanske stort tal, litet tal. Kan du tänka där. Ska vi titta några exempel. Så till exempel ni har 2GW. Vad betyder den här? Den här G har vi här. Det betyder gigabyte. Så det betyder 2 multiplicerat 10 upp till 9. Det är 2 miljarder. Watt betyder den. 300, vad heter den nu då? 3400 kg, kilojoule heter den på de som läser fysik. Så har vi 3400 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Kilo betyder 10 upphöjt till 3. Är lika med 3000, nej. 3 miljoner 400 000 joule blir det. Andra 7,5 mikrogram. Och har vi 7,5 multiplicerar med 10 upphöjt till mikro betyder miljondel. Så 10 upphöjt till 6.
Så har vi 7,5. Vi ska flytta den. 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0, 0, 0, 0, 0. Gram. Så har vi 0,1, 2, 3, 4, 75 gram. Nej. Det var 5 nollor. Så. Då blev det 5 nollor. Ska vi titta på motsatsen då? Så har vi 4200. Skulle skriva den i kilobyte. Så. Kilobyte. Vi skulle skriva den i megabyte. Megabyte. Så har vi kilobyte är 4200. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Byte nu då. Och om vi flyttar kommatecken där så har vi 4,2. Multiplicerar med 10 upphöjt till 3. Den här är bara 10 upphöjt till 3. Den här. Och sen har vi 1 till 10 upphöjt till 3. Byte då. Och då vi ger oss 4,2. Det är 10 upphöjt till 6 byte. Den här är 10 upphöjt till 6 är samma som megabyte. Så har vi 4,2 multiplicerar med 10. Nej, fel. Megabyte blir det. Oj, det är störande. Nu är det bättre. Megabyte. Så 4,2 megabyte. Det där är någonting där. Ja, 0,023 sekunder. Så vi skulle skriva den till mikrosekunder. Det vill säga, om vi omvandlar den här till, jag vill ha där, så har vi 2,3 multiplicerar med 10 och får till negativ 2 sekunder. Och en sekund, det är 1000 mikrosekunder. Så har vi 2,3 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 3 multiplicerar med 10, negativ 2, förlåt. 10 upphöjt till 3 är lika med. Har vi, ska vi titta på den sista exempel i äranbok då, så har vi 0,023 sekunder. Skulle omvandla den till millisekunder. Kom ihåg att 1000 millisekunder är en sekund. Okay. Millisekund. Milli betyder tusendel, som ni har här. Millisekunder. Okay. Så, om vi sätter in här kanske, så har vi 2,3. Och det blir med 10 och skit till negativ 2 sekunder. Och sen multiplicerar vi den med en sekund är lika med 1000 millisekunder. Så har vi, eller 10 och skit till 3 om ni vill skriva 10 och skit till 3. Så har vi 2,3 och det blir med 10 och skit till negativ 2. Och det blir med 10 och skit till 3 millisekunder. Så har vi 2,3 multiplicerar med 10 upphöjt till 1. Därför att det här är 1. Så har vi 23 millisekunder. Så jag hoppas att ni har lärt er lite grann om min genomgång. Inte så djupgående som jag har sagt innan redan. Men jag ska läsa alla uppgifter i boken och jag hoppas att ni lär er lite grann där också. Lycka till!